Det är en väldigt dramatisk berättelse. Men nu ska vi prata om någonting som sprider sig på sociala medier. Inte minst är det en Facebook som har antagit en utmaning och försökt få många kvinnor att anta samma utmaning. Det heter bara helt enkelt plankan. 100 000 har gjort det här och man började med 20 sekunder och sen varje dag ska man öka på det här. Och Micke, du dömer ut det här. Mm, jag dömer ut det delvis. Utmaningen i sig tycker jag är bra. Utmaningar överhuvudtaget tycker jag är bra. För att man måste utmana sig för att också komma vidare. Sen vad det gäller plankan så är det är en bra övning. Men den går att göra på bättre sätt. Mm. Och framförallt det som ofta händer är att man gör den på fel sätt. Och då kan man skada sig istället. Och då blir det till slut en skada. Vi har fått låna Anna här, Anna Ernstedt, som också är personlig tränare. Ska du visa? Ja. En planka är alltså, för de som inte vet det, någonting som ser ut så här. Precis. Och nu ska vi se, vad är rätt sätt att stå i en planka? Ja, vad är rätt och vad är fel? Precis. Det vi vill är att skapa en rak och fin linje genom hela kroppen där vi har en anspänning runt hela bålen. Mm. Transversusmuskeln heter det, som i huvudsak ska jobba här. Och den funkar som en korsett, kan man säga, runt från ryggraden och runt hela vägen här. Mm. Så den ska jobba, suga ihop midjan. Vi jobbar med bäckenbottenmuskulatur som vi suger upp i kroppen så att säga. Och vi jobbar ända från diafragman. Nu ser det ut som det blir lite ansträngt. Det börjar bli lite jobbigt här, ja, precis. Det ser man på din kropp. Det som ofta händer, kan vi säga då, när det blir jobbigt, det är att man kanske eventuellt då tappar svanken här, börjar hänga på ryggen. Och då belastar man istället. Då blir belastning här på ryggen. Vi har släppt kontakten runt den här görden då, eller korsetten om man säger, och belastningen hamnar på ryggen. Det eller kan också bli så, precis. Eller så blir det så här, när det blir lite tungt så vill man kanske avlasta lite. Mm. Och då hamnar rumpan upp i taket och vi får istället en massa belastning här på. Och gör man det här varje dag, menar du, att då kan man få skador? Ja, precis. Gör du fel varje dag så kommer det ju till slut att sätta sig. Så kan vi visa igen hur den det gäller då att någon ner. Egentligen orkar vi? Jag orkar. Lite till. Jag brukar göra så här också för att tydliggöra det. Därför tog jag med mig en pinne här. Där, exakt. Det vi vill ha är en rak linje som sagt. Så att huvud, bakhuvud, skulderblad och sätet tar kontakt. Och här skulle jag nästan faktiskt vilja att vi får, om vi kan stänga till den där luckan lite så. Vi har en och det här svank. Är ganska svårt att göra själv. Ja. Nu ska vi låta Anna vila här. Precis. För du har faktiskt slagit rekord nästan här genom att stå så där. Ja. Men det finns ett annat sätt att göra det här på som är både, jag har provat det, det är både enklare men det är inte så enkelt som det ser ut. Nej, precis. Det ser ut som att man ligger och vilar. Det är enklare att göra rätt. Ja, precis. Jag brukar kalla det för den omvända plankan eller som det heter på engelska, dead bug. Vi kommer förstå varför. Vi intar ett ryggläge. Vi lyfter upp fötterna från golvet, får 90 grader i knäleden och knäna pekar rakt upp ovanför höften. Härifrån, samma tänk, vi spänner till bäckenbotten, suger upp mot kroppen. Vi får den här görden att spännas på, drar ihop midjan. Vi sätter armarna där, redan upp i taket. Och vi har den här naturliga svanken fortfarande. Då. Det här ser ju ut som att det vore hur lätt som helst. Ja. Vi ligger på rygg och vilar. Men du skakar nu för att du pressar, om jag förstår det, ryggen ner mot mattan. Ja, precis. Vi har ett spänning runt den här görden. Vi har exakt samma spänning som vi har i plankan. Men vi får kontrollpunkterna här. Istället för pinnen som vi håller på ryggen förut så känner vi ju själva att bakhuvudet kan är kan du visa hur lätt det är att göra fel där? Då är det när man lyfter upp. Ja, då skulle det bli precis igen att vi får en för stor svank här. Att det blir som en tunnel här. Och det ska det inte bli. Och då kan du trycka ner. Precis, så trycker vi ner. Det där är ju mycket jobbigare än vad man tror. Den är eller hur, Anna? Det är liksom det suga i magen. Ja, det suga. Vill man göra det jobbigare sen också så kan man ju liksom låta knäna falla ut lite grann här. Vi kan jobba med att till exempel fälla ner en fot och dra tillbaka upp. Men hela tiden pressa. Hela tiden hålla den här kontakten. Ryggen mot golvet. Exakt. Mm. Och det, då har vi kontroll på bålen helt enkelt. Ja, och det här är lättare att göra rätt helt enkelt. Ja, lättare att göra fel. Tack för att slappna av där. Bra. Men det är någonting som
är bra för vad då? Vad är det, ja, vad är det bra för? Precis. Alltså vi stärker upp bålen, som är hållning, muskulaturen, precis. Och där är ju grunden i hållningen. Mm. Har vi en dålig bålmuskulatur eller en svag kår så kommer vi antingen att svanka eller vi kommer sjunka in med rumpan in under höften, vilket sen i sin tur påverkar resten av hållningen, alltså den här biten här uppe. Vi kanske blir framåtroterade eller vad det nu kan vara. Huvudet, så att bålen egentligen utgår god hållning hela tiden från bålen. Precis, allt. Så då är det en ganska bra övning. Övningen i sig är en bra övning. Vänder vi på den blir den ännu bättre, tycker jag. Men det viktiga är, som i all träning, att vi gör rätt. Träningen ska vara säker. Gör vi fel sak dag efter dag efter dag så lär vi in ett felaktigt beteende och rörelsemönster. Och det kommer ju att skada oss. Nästa vecka ska vi prata om ett felaktigt beteende som börjar... Din dotter är två, drygt. Hon är två, precis. Och jag har redan börjat, fast hon har en pappa som är noga med sånt här. Nämligen att sitta lutad över en mobil eller en padda. Precis. Och bara sitter i timmar, liksom med kutrygg. Ja, och det kallas för gamnacke. Ska du bara visa dålig hållning lite grann? Ja, precis. Många som sitter vid datorerna får samma sak. Vi kan ju tänka egentligen här då egentligen också att vi kanske har den här svaga bålen där vi hänger lite på höften och rumpan faller ut, vi svankar. Då åker ofta skulderbladen fram här och när skulderbladen åker fram så åker huvudet fram lite grann också. Och så har vi byggt upp en liten gamnacke. Så vi ska... Stärka bålen, vi ska stärka baksidan, öppna upp framsidan och få huvudet på plats. Ja, det kommer hit en kvinna som har fått det här, en ung kvinna, och som vi ska se hur hon ska få till en bra hållning. Precis. Det är jättespännande. Ja, det blir det. Välkommen tillbaka, Micke. Tack. Till er.